väldigt snygga tavlor. Väldigt bra intro har den. Ja, ja, ja. Alltså, om det inte om den här låten inte spelas när jag kliver in någonstans, då vet fan alltså. Det ska vara så här med lite musik innan dörren öppnas. Så att folk börjar kolla mot entrén liksom. Ja! Och sen precis när gitarrerna kommer in, då smäller jag upp dörrarna och kliver in. Ja. Jag måste bara skaffa mig en bättre hatt. Ja. Rocken har jag. Och antar att han har väst under den där också. Ja. Jag har typ hans outfit faktiskt. Milo har typ hans outfit. Han fick den här. Ingen kompass inomhus. Ingen kompass utomhus heller, men jag har ingen kompass. Jag använder inte den för att kolla på tiden. Vilket är som han gjorde. Men, ja, bäst att kolla vilket håll norr är. Vilket håll är norr den här tiden på dagen? Tittar jag på en abyss? Ja. Nej. Är det därför du har en kompass? Ah. Du går bara åt norr. Du får ett val på vilket håll du ska gå, då går du norrut. Du kommer aldrig hem igen. För det ligger inte norr. Jo, men jorden är ju rund. Ah. Så du kommer ju tillbaka när du har gått ett varv runt jorden. Han behöver gå ett varv för att komma hem. Ja. Kliver du på fel sida av huset liksom. Nej. Nej. Jag tror vi slutar här kanske. Ja. Vad kul för att vara här i streamen. Hejdå! Nej. Som sagt, vi ska avbryta här nu. Vad var det där för klippning? Jag vet fan. Han tog upp fingret och såg ut som att ville säga något. Och sen bara klippte de det. Men så tar han upp fingret igen. Ja, det funkar inte första gången. Nej. Oj, oj. Som du. Du förrådde han den andra. Ja, ja. Visst fan. Jag kommer offra dina karaktärer om jag kan. Just det, det är bra. Jag ska göra mitt bästa för att döda dina då. Many minds burning bright with the same idea. Poetic, don't you think? Some choices will bring you closer together. Others will push you apart. Som att vi har valt att det är en inlärningskurva i att spela med mig, Adrian. Nej, men jag har faktiskt varit kul att spela Warframe med dig. Mm. Det är inte så illa som det var för de där. Nej, det är bara när vi spelar Fortnite. Nej, men det funkar också. Men finns andra spel. Jag är inte kompetent. Precis. Ja, det är min tur igen. Oj, oj, oj. Kan med Erik. Erik. Med Erik! Fy fan! Han ser ut som världens så här rich boy. Ja, men det var ju det. Det var han som jag sa är en douchebag. Typ. Yeah. Ja. Nu är det 2003. Han har en klappa över örat. Än. Så att han vet att den är där. Där står du, eller? Den, nej, det där är väl en av mina också. Det är också en av det är bara mina. Det är han som inte riktigt hade råd att köpa sig en riktig Millisim outfit liksom. Ja. Eric King. Kolla! Eric King! Han är osäker. En osäker? Ja, det står det. Say nothing. Is my briefing room prepped? Yeah. Inte ens hälsa. Fan, vad otrevligt. Mm.
Vilken jävla min. Jag hälsar någonting. Det är såhär, låst upp en ny nivå av irriterande, tugga med öppen mun konstant för att tugga med mun. Men alltså, det är så fruktigt. Hon bara... Det är liksom gapar också, i riktigt stort gap. Hon bara gled ju in där utan någonting. Inget ord eller någonting. Bara. Nej, hon bara, kom. Nu är det du. Nu är det jag. Åh! Wow. Oh! Måste jag trycka continue eller kan du göra det? Nu kanske jag kan. Nej, vad fan. Om jag trycker då? Ja, prova. Ja. Okej. Okay. Jaha. Ursäkta. Du börjar. Ja, nej, vi är slut. Tror jag. Eller vänta, det där är inte min karaktär. Är det? Jo, det är det. Rachel King. Hon är alltså hans syster då, eller? Defensive romantic. Men han är inte så illa. Nej. Det är nog en av dina karaktärer, va? Det är det säkert. Mm, det är väl slut. Aha. Oh! Oh my god, jag trodde de var syskon. Då gör jag slut med King. Jag vill skilja. Nu när det har gått så bra. Vi är så här, vi diskuterade ju det här igår av igen. Är det du nu? Just det. Nej, det är du. Men va? Men varför kan inte du? Jag vet inte. Jag får inte göra någonting. Ah, ja. Ja, men då kan du ta kontroll över alla karaktärer. Det är lika bra. Ja, men det vill ta. Jag har alla karaktärer. Ja. Men alltså, varför? Fan, vad surt. Ja, det suger faktiskt. Det är inte kul. Men jag kan sitta. Är Maine kvar i chatten? Är det bara jag eller hennes ögon av oss konstiga? De är död stora. Ja. Och hans jävla ficklampa. Hans, har han monterat den på sina glasögon? Men om jag gör så här, vänta då. Har han verkligen... Albin. Ja? Han har solglasögon och ficklampa. Spelar du med handkontroll? Ja. Jag har både och. Men inget av det reagerade. Hmm. Vilket är konstigt. För det står ju att du är med här, liksom. Ja, men jag får inte göra någonting. Valde du? Nej, okej. Okay. Jag kan sitta här och göra dumma kommentarer som vanligt. Som sagt, han King har fan monterat en... fick lampa på sina solglasögon. Förmodligen så kan han ha solglasögon inomhus och fortfarande se någonting. Ja. Han är den typen av douche. Alla har en ficklampa bakom örat. Men de har i alla fall inte solglasögon på sig. Det är bara han. Har du problem med mina solbrillor eller? Ja. Nu ska jag titta djupt in i ögonen på dig. Du kan inte se den här ögonen. Solglasögon på dig. Jag menar, här ute är det väl fine? Ja, här är det soligt. Liksom. Ish. Men det är ju, jag har ju keps vart jag än går.
Ska ni dela på en bänk eller? Romantiskt. Du lägger dig på mig så. Jag har inga social skills. Nej, det var lite... Det var ganska smooth, men... Det var lite weird. Varför har du en... ett automatvapen med en jävla granatkastare på i basen går runt med den där? Det är så här... Jag skulle säga future school shooter, men... Han var väl school shooter back när han var ung, liksom. Ja. Han kunde inte gå hemifrån utan sitt vapen. Nej, sen tog han in på som militär, liksom. Precis. Men här har i alla fall alla skottsäkra västar på sig, även att de är hemma. Ja. I basen. Ja. Så alla liksom... De är rätt biff då, liksom, och går runt med typ så här 30 kilo extra vikt. Precis. Vad fan ska jag välja? Du kan... Du är satellitsnubben tydligen. Och han har en jävligt ful mössa. Han ja, med glasögon. Varför har du hjälmen på dig på basen? Chilla för fan. Det är krig, du kan fan komma in i ett skott genom fönstret och sköta honom i huvudet. Fair enough, men ändå. Blir de bombade så är de väl körda i alla fall. Liksom. Jag tror inte hjälmen hjälper. Bara den sten i huvudet så går ju nacken i alla fall. Men han kanske inte fattat det. Han säger, tänker att om jag har hjälmen så är jag säker. Då kan jag inte dö. Nej. Samma sak med henne och hennes skottsäkra väst. The queen bitch. Rachel, vi snackar om det. Ja, om det var hon som var gift med King. Ja. Borde hon kunna kallas som queen. Bitch. Queen bitch. I'm sure sorry. Prata klart för fan. Nej, han hand i käften när han pratar. I'm so sorry if you help me change my game. I'm sorry if you really sure. Fy fan. Ja, briefing nu då. Allihopa samla. Nähä. Wait for the team. Inspect. I need to take a shot for you. Mm. Vad ska vi titta på då? Nyheterna. Åh, vad konstigt när jag styr här då. Vi kan sätta på anime på stora skärmen. Det blir jättebra. Rött är expected to be placed under... Vad fan? Iraks kontroll 2007. Ja. Det var 2003, va? Ja. Ta av dig solglasögonen. När du kollar på väderrapporten, vad fan är det där? Vilka problem du har med dem? Det var ju dock den bilden jag hittade som jag skulle ha som bild. Mm. Då hade han inga briller. Har jag fel? Sitter de snett också? Nej, de sitter rakt. De så snäga ut innan. Dock. Nu ska jag vara arrogant och säga att det är mitt himlen. Du seriös? Har jag någonsin varit annorlunda? Men nej, du har alltid varit lite av en jerk, eller hur? Och därför gifter du med det. Ja. Det är hennes grej. Hon kan inte stå emot idioter. Men det brukar ju vara så i sådana serier. Nej. I sådana serier också. Det här är en serie nu. Precis.
Hon har... Det var inget. Jag tänkte säga att hon har slutat tugga tuggummi, men det har hon inte. Precis när jag skulle säga det så poppar hon en jävla bubbla. Nej. Tomt. Vilken musik. Ja. Jag har gjort den själv. Paint, vad tycker du? Han är imponerad! Yeah! Bam! Jag säljer den. Vad heter det nu igen? Sådana här bilder på internet. Jag säljer en NFT av... Precis! Den. Ja. Okej. Okay. Kallas för en vinkällare också. Ni ska stjäla deras alkohol. You're son of a bitch. Son of a bitch. Vi måste se till att Eric... Vart som helst, vi måste vara där. Vi måste se till att Eric överlever hela spelet. Vi ska stoppa alla fester. Ja. Vi ska konfiskera all alkohol och stoppa alla fester som i Irak, irakarna kan ha. Så tar vi ja. Med alkoholen till USA så fester ja. Skiten av oss. Yes. Tror det är det som de snackar om här. Jag inte ja. Sett, men... inte jag heller. The fuck are we han är så jävla inne på raid. Det blir rave när vi kommer hem. Ja, det blir rave. Som är ute. We're getting air support. Ja. Vi kan hissa ner en discoboll från planen. Jag fattar ingenting. Nej, men han menade snacka om att han hade knullat hans morsa och han säger om jag inte drar ut så fort så hade jag kunnat vara din farsa. Och sen ger de en high five till varandra som att han sa någonting bra eller coolt eller någonting överhuvudtaget av värde. Alltså jag har vet du, Jason har fan ingen. Han är så jävla nedtryckt av mig tydligen. Ser du? Du har ju bara valt de arrogant och irriterande svaren till honom, ja. Ja. Jag tror hon är en android. Hon ser inte ut som en människa. Hon har inga ansiktsmuskler. Han kan åtminstone komma undan med att utöver det faktum att han har sin haka i halsen just nu, så ser man inte så mycket av hans ögon för att han har solsången på sig hela tiden. Jag lovar att han är ju han är säkert så här, ganska gravt synfel. Men han vill inte skaffa glasögon för det skulle se nördigt ut. Han har skaffat en stor solglasögon och sen skaffa en ficklampa som skulle kunna se genom hus. Så ska jag också göra. Ja, det blir jättebra. Ja. Jag vill se det. Nästa gång jag köper briller då ska jag be dem slipa på solbriller istället. Så går så här. Och han har fan gröna skyddiglasögon på sin hjälm. Mm. Mina glasögon som jag har på min keps är snyggare än hans hela vitbriller. Ja, jo. Men jag menar, vad fan ska han ha dem till? Nej, jag vet inte. På webben. Nu ska vi få lite ensam tid. Jag vill... Elias. Ja. Ja. Nej. Vi har inte ens kommit till första basen. Det är för tidigt. De är inte redo för ett stabilt förhållande med den där högen. Nej, de där två nu.
Nej, alltså den där högen, de säger att hon vill inte att vi ska skicka in det där folket som vi snackade med innan. Jaha. Typ uppdraget att hämta alkoholen. De säger att de känner inte varandra tillräckligt bra än. Och jag säger att de inte ens kommit till första basen. Och det är alldeles tidigt för ett stabilt förhållande. Jag har jagat den alkoholen i hela mitt liv. Ja, nu jävlar. Ska vi hämta den? Det är hans livsverk. Rom och whisky som har legat där nere i 1000 år. Det är 99% ren alkohol. Mm. Men hon ser fan läskig ut. Seriöst. Jag tror han gifte sig med en android. Hon ser ju inte ens på någonting. Hennes ögon bara faller runt liksom beroende på vilket huvud, vilket håll hennes huvud är. Så. Normalt sett, en människa fokuserar ju på punkter runt om i sin omgivning. Mm. Du kollar på din skärm och sen så kollar du på någonting annat. Hon bara låter sina ögon... De bara är där. Bara. Ja. Om hon skulle ställa sig så här och vifta handen framför henne, då hade de bara ögonen så rullat runt. Han med skilsögonen, han kollar på saker. Mm. Hon kollar på saker. Men androidjäveln, hon kollar fan inte på någonting. Hon står ju helt upp där. Hon står det. Oh my god. Du ser. Och nu ser hon tillbaka till att stå som en jävla... Ja, men alltså... Det enda som hade kunnat gjort det värre är om... Spelet också hade laggat till och satt henne i pose eller någonting. Just det. Deep. Eller deep pose. Ja, men alltså bara att hon står som en random karaktär bara. Precis. Ska vi ta för piller nu? Det där är en ganska explosiv. Det är inte granatkastaren som var där ute. Ja. Om jag viftar tillräckligt mycket på den här. Smäller det då? han kastar ut den. Ja. Snurrar runt den och kastar bort den. Han står så här också. Han har den astadigt. Oj. Nu var jag trevlig. Ja, det var ofta de var olagliga. Du sa att de inte ska använda dem så mycket. Och det andra var flashbang såg ut som. Ja. Kan vi examina in de mer eller? Vad är det här då? Papper. Ja, jag trodde någon höll på att göra, vad heter det? Mockingjay. Det låter som det i bakgrunden. Men det var en ton fel var det. Men det första var... Något sånt. Ja. Ta av dig hjälm. Oh my god. Är det han som bryggde den? Vänta, har han... Oh my god. Han har fan kamouflagebriller. Han? Ja. Han i hjälmen, ser du det? Det har han fan. Så jävla fult. Han går all in på det här. Ja, hjälm inomhus undertak i basen. Fan, kan vara flashbriller så inte vet det, bågarna syns när han är ute i skogen. Han har blivit skjuten alldeles många gånger i Airsoft. För att folk ser bågarna liksom. Alltså, inte för att vara där, men jag är lite lost på vad det är jag ska göra. Jag skulle prata med allt och trycka på allt. Jag har inte... Ska ni klättra? Precis. Ska ni...
Han kom fan lite för han nära ha mig. Tag, han vill ha ett större gevär, tror jag. Tell me, corporal. Are you afraid of heights? Please. I'm force recon. I've trained in high altitude, low opening parachute jumps. Hostile conditions that would make most men wake up screaming for their mama. You paint quite the picture. Men jag vill inte ha på min sele. Nej, jag menar. Då fan. Jag är ingen hund. Där går gränsen. Man står verkligen och hänger över selarna som att det vore hans dom, eller hans dödsdom liksom. Det här. Det är en kaffemugg. Som jag måste flytta på. Det är, det är ingen, ingen så här ring av kaffe på dokumentet. Nej. 0 av 10, orealistiskt. Agent, Agent 47. Nej, det var Bush. Du bara, oh, nice. Agent 007. Usch. Agent 47 så här faktiskt. Vad heter det? Hitman, ja. Mm. Agent 47. James Bond. Ska jag prata med henne igen för att komma någonstans med mitt liv, eller vad? Prata med en granat. Ja, prata med en granat. Det är det hon kommer säga till dig om du försöker prata med henne. Prata med granaten. Jag förstår inte vad de här ikonerna betyder. Jag fattar ingenting. Okej. Tuggummigumman. Löste problemet åt oss. Löste problemet. Oh my god, vad det? Ja, men det är typ som att jag köpt mig en Android på det första bästa bensinmack och hon bara är med nu. De här liksom ansiktsuttryck, hon har inget ansiktsuttryck. Nej, hon bara gick ju bakom. Hon, var hon inte färdigutvecklad när hon släppte spelet eller vad fan är problemet liksom? Tidspress vet du. Precis. Man har inte offrat tillräckligt mycket folk. Nej. Blood for the blood god. Nu är det du. Just det. Samali. Samali. Salim står det. Nej, Samali. Oh my god, hur ögon eller? Nej, jag missade. Är det jul eller? Det är nog jul. Ho, ho, ho. Jag har en AK med mig. I mitt vapen. I mitt vapen. I mitt vapen. You removed his AK to reveal a smaller, slightly deadlier AK. Och du kan fortfarande inte styra? Tror inte det. Nej. Nej. Lika bra fråga. Innan. Fan vilka fula bilder. Helvete. Det väntar i dag så det är alltså. Ramad ruin. Ja. Fan är den till bakgrunden. Det är en våg. Ja det är det. Det är Thailand ser du väl. Jag har tagit så här. Pictures taken moments before disaster. Den ramar vi in och sätter upp på väggen. Fy fan, men alltså. Det var inte. Nej, den är inte ens hel. En till jävel på baksidan. Vem fan printade den här halvt? Den är vikt. Den är vikt. Tror jag. Tycker du inte om henne eller? Det var väl. Det är androiden. Och King på andra sidan. Den fula jäveln till vänster. Ja, det måste ju vara. Och där är androiden.
Men vem? Vem är han då? Ja, nej, det kan vara han som är nu. Ja, där. Ja. Men fan, fulaste jävla. Jaha, okej. Okay. Bra kameravinklar. Jag känner mig. Oh my god, jag är lite för nära då. Pappa, du skulle inte ha... Vänta, det är inte vad det ser ut som. Ja.